Nästa gäster upp på scenen kommer från Göteborgs universitet. Lärosätets interna och regionala samverkan kring flyktingfrågan ska vi prata om nu. Och då välkomnar vi upp prorektor Helena Lindholm som ni ju har mött tidigare. Och nu i sällskap av Elisabeth Chandiors som är projektledare. Och ni ska prata just om samverkan kring flyktingfrågan internt och regionalt. På. Nu är den på. Tack. Jag känner mig väldigt privilegierad. Jag får stå här två gånger och liksom orera och bry ut mig. Jag ska försöka att vara ganska så kortfattad, men berätta lite grann om hur vi jobbar på GU. Hur vi samordnar det arbete som vi gör kring flyktingfrågan och varför vi gör det, hur vi motiverar det, vad vi hänger upp vårt arbete på. Och sen så ska Elisabeth komma och berätta hur hon jobbar. Kommer ni ihåg den här bilden? Det var den 3 september förra året som den spreds på sociala medier och i alla andra medier. Den lilla pojken Alan Kurdi, syrisk kurdisk, som flöt upp på en strand i Turkiet. Det var den bilden som det blev en sorts signal för Europa och inte minst för Sverige att börja se den här frågan och ta den på det allvar som den faktiskt innebar och innebär. Just 2015 kom det väldigt många flyktingar till Sverige och till Europa, men det var ju faktiskt någonting som hade pågått under ett antal år. Men den här bilden var en signal för oss alla på något sätt. Sedan dess så har kanske fokus varit mer på olika sorters gränssättningar och på hur Europa sätter upp gränser för flyktingar och asylsökande. Jag ska säga också bara först att jag är prorektor för Göteborgs universitet och har ansvar för att arbeta med de här frågorna. Men jag har också en bakgrund som jag är fredsforskare i grund och botten och har bedrivit forskning kring de palestinska flyktingarna. Så att jag har en sån bakgrund också som har gjort att det har varit lättare för mig kanske att ta mig in i frågorna än det hade varit annars kanske. En bakgrund till eller någonting speciellt med dagens situation och flyktingar, det är att för det första så vet vi alla det att det är ett rekordstort antal flyktingar i världen. UNHCR beräknade sommaren 2016 att antalet flyktingar föregående år var 65,3 miljoner om man då räknar in både de som har flytt över en gräns och de som är internally displaced eller internt omplacerade. Alla människor som har tvingats flytta på sig på grund av krig eller förföljelse. Om man tittar på flyktingars möjligheter till högre utbildning så är det så globalt sett att mindre än 1% av alla flyktingar har tillgång till högre utbildning om man tittar på den globala situationen. Det är också så att ganska få av de här människorna som är flyktingar eller internt omförflyttade kommer till Europa överhuvudtaget. De flesta flyktingströmmar påverkar faktiskt inte Europa i någon större utsträckning, utan värdländer för flyktingar är till den absoluta majoriteten, jag tror över 80%, är andra utvecklingsländer. Så att det är någonting som jag tycker vi ska ha med oss när vi pratar om flyktingsituationen i Sverige överlag. Den syriska situationen är lite speciell eftersom där fanns före kriget bröt ut 2011 en väldigt högt utbildad befolkning. Ungefär 25% utav syrier i universitetsstudieålder var inskrivna på universitet före kriget bröt ut eller vid det tillfället. Det gör att flyktingpopulationen, både de som kommer till Sverige och de som stannar kvar i regionen och de som är internt som är kvar i Syrien, för de allra flesta människor som har flytt kriget i Syrien är kvar i Syrien men har flytt från sina hem, men flytt inom landets gränser. Det gör att den syriska flyktingpopulationen har en hög nivå av utbildning, en hög akademisk nivå. Och det gör situationen ganska speciell. Det vittnar väldigt många internationella aktörer om. UNHCR vittnar om det. Och andra internationella organisationer som arbetar med flyktingar och högre utbildning vittnar att den här situationen
är faktiskt unprecedented, säger direktören för The Institute of International Education i USA. Vi har inte sett en sån situation tidigare med sån hög efterfrågan på högre utbildning och så hög nivå av utbildad befolkning som denna flyktingpopulationen. Okej, när den här bilden spreds i Europa, så veckan efter det så var jag på en konferens som anordnades utav utbildningsdepartementet på Halmstad högskola, som handlade om såna regionala hearings om internationaliseringsarbetet som genomfördes förra året. Och det var precis veckan efter den här bilden spreds. Och det satt en omedelbar prägel på hela det samtalet som kom att handla om hur internationaliseringsarbetet för universitet och högskolor måste förändras genom detta. Genom att det är en så högt utbildad flyktingbefolkning. Genom att människor kommer till oss i högre utsträckning med redan en utbildning i bagaget eller avbrutna studier. Så att den bilden präglade också samtalet kring internationalisering utav högre utbildning, och också sedan samtalet om breddad rekrytering. Och man kanske kan säga att flyktingsituationen liksom ställer de frågorna på sin spets, därför att breddad rekrytering handlar ofta om människor, ofta, inte alltid, men ofta om människor med utländsk bakgrund men med svensk gymnasieutbildning. Och internationalisering handlar om människor med utländsk gymnasieutbildning. Här har vi nu plötsligt en kategori människor som söker sig in till det svenska samhället men med en utländsk gymnasieutbildning. Så att lite grann så ställer de båda de här frågorna på sin spets, men också kanske ger oss, om vi ser på flyktingfrågan utifrån båda de två perspektiven, så kanske det hjälper oss lite att bedriva arbetet framgångsrikt. Ja, men med den bilden så fick jag också omedelbart den helgen så fick jag massor av mejl i min inkorg från engagerade medarbetare och studenter. Helena, vad tänker ni göra? Vad gör Göteborgs universitetsledning? Kan vi använda lokalerna i Vasaparken till att samla in kläder och förnödenheter? Kan vi göra insamlingskampanjer och så vidare och så vidare? Men vi tänkte att vi måste naturligtvis möta situationen utifrån vårt kärnuppdrag, vår kärnverksamhet, forskning och utbildning. Men började fundera i termer utav vad är vårt uppdrag egentligen? Vad är vårt kärnuppdrag? Men också vad är vårt ansvar? Inte bara vad vi ska göra, vad vi är tillsagda att göra, utan vad kan, vill, bör och får vi göra utifrån den uppkomna situationen. Och då tänkte vi som så här att vi har ett ansvar. Universitet och högskolor har ett ansvar. Dels utifrån ett grundläggande fri- och rättighetsperspektiv, Magna Carta-deklarationen från 1988, de europeiska universiteten som skrev under i Bologna, som handlar om att universitet och högskolor ska värna humanism och mänskliga rättigheter. Det tycker jag är en grundpelare som vi kan stå på allihopa. Och jag tycker att jag ser det engagemang som finns är faktiskt baserat på en sådan värdegrund. Vi har också ansvar som en statlig myndighet att hjälpa till att svara upp mot en svår samhällssituation och bidra, hjälpa andra myndigheter i samhället med det vi kan och det vi är bra på. Naturligtvis som utbildningsanordnare, som forskningsinstitution, som nyttiggörare, som kommunikator, men också som arbetsgivare, det här med praktikplatser, så har vi ju vi är ju en organisation som ofta skickar ut, vi behöver praktikplatser inom verksamhetsförlagd utbildning, men vi har varit ganska dåliga på att ta emot praktikanter, även om vi är en stor arbetsgivare. Göteborgs universitet har 6000 anställda och tror vi är den tredje största arbetsgivaren i staden, så att varför inte så att säga ta ett ansvar utifrån det perspektivet också. Sen så tänkte vi så här, vad handlar det om utöver det då? Vad är det för någonting vi har att göra? Jo, det handlar om människor att möta. Och då är det å ena sidan då, som jag var inne på lite tidigare, akademiker, forskare, lärare och studenter, presumtiva, möjliga, blivande studenter. Och studenter som människor som har en avbruten universitetsutbildning med sig, det vill säga tidigare studenter. Och då är det människor att möta i Sverige men också i världen. Vi har försökt tänka lite så också, inte bara kopplat till den omedelbara situationen
situationen i Sverige utan också vårt ansvar, ett globalt engagemang utanför Sveriges gränser och att möta flyktingar i regionen. Och då jobbar vi naturligtvis som alla andra med utbildning, validering, reell kompetens, kompletterande utbildning, informationsinsatser och så vidare, men också med forskningsfrågor. Om det är någonting som man tycker som att samhället behöver idag så är det kunskap om de här frågorna. Kunskap om vad är migration för någonting egentligen? Migration är en historisk, mänsklig process. Det är inte någonting som har uppstått 2015 utan det är någonting som präglat människans historia. Vad vore Sverige utan invandring under en historisk... Vad vore Göteborg utan holländarna? Vad vore svenska landslaget utan Zlatan? Vad vore kungahuset utan familjen? Alltså den typen av perspektiv. Alltså, vi har varit ett in- och ett utvandring land. Vad betyder det egentligen? Varför flyr människor? Under vilka omständigheter flyr människor? Vilka flyr inte? Hur ser flyktingprocessen ut? Vad innebär den resan att ta sig över det där havet och i de här båtarna? Vad innebär det? Vilka är det som tjänar? Vi har massor med kunskap. Vi har också massor med kunskap om integrations- och etableringsprocesser. Det är kunskap som behövs i samhället. Och den behöver vi bli bättre på att föra ut. Så vi ville liksom... Ja, och sen så har alla varit inne också på att det krävs mycket samverkan och vi samverkar jättemycket. Vi samverkar med andra lärosäten i landet men också i regionen. Vi har etablerat under den här tiden ett enormt bra samarbete med staden, med regionen, med arbetsförmedlingen, med länsstyrelsen, med migration som vi inte hade tidigare på det sättet. Så att på något vis är den här frågan haft en sån kraft så att den har enat oss som lärosäten men den har också bidragit till att vi har blivit mycket mer konkreta och effektiva på att samarbeta med andra aktörer. Inte så att den samarbetet inte fanns men det har blivit mycket mer tydligt och organiserat. Och då... Det involverar väldigt många. Det involverar inom Göteborgs universitet, involverade fakulteter, institutioner, enskilda forskare, forskargrupper. Och så involverar alla de här externa aktörerna. Och så på gemensamma förvaltningen innefattar det massa olika delar av den gemensamma förvaltningen. Och då tänkte vi att vi kan inte alla sitta och jobba var för sig utan vi måste på något vis få ihop detta i någon typ av strategisk samordning. Så därför så rekryterade vi Elisabeth som ska hålla ihop det här arbetet så att vi inte jobbar i stuprör utan ha en person som håller ihop allt detta. Och jag vill poängtera att det är verkligen allt detta. Det är inte... bara inom citationstecken. Det är inte bara detta som handlar om kompletterade utbildningar och validering utan det är hela spåret mottagande av forskare på flykt, scholars at risk och så vidare. Så att jag är så himla glad att Elisabeth finns. Tack! Jag tänkte att jag skulle faktiskt börja med att visa lite statistik. Och nu är det kanske så att det är flera talare som har pratat om detta tidigare så att det kanske är att slå in lite öppna dörrar. Men det kom alltså 163 000 personer förra året asylsökande till Sverige. Och i 2016 så har ju siffran gått ner betydligt. Cirka 30 000 tror man nu enligt senaste prognosen från Immigrationsverket kommer att ansöka om asyl i Sverige. Men personerna är ju här som kom 2015 och det innebär ju otroliga utmaningar för att folk ska komma in i systemet och verkligen få ett bra liv här i Sverige. Det är ju det vi vill. Och till Västra Götalandsregionen kom det då 23 000 personer. I augusti fanns det 23 000 personer, 24 000 personer som väntade på uppehållstillstånd. Så ganska betydande siffror. Men som också flera har nämnt idag så är ju förutsättningarna är trots att man har en flyktingbakgrund med sig med allt vad det innebär av resa, vedermöder, personer som har dött på vägen så är det så att folk är väldigt välutbildade och som ni ser på statistiken då så har ju den siffran gått upp, alltså andelen personer som är välutbildade har gått upp. Och det är ju framförallt en reflektion av situationen från Syrien. I och med detta så är det så att Göteborgs universitet och mycket tack vare Helena Lindholm som har varit en eldsjäl i detta dragit igång flera insatser för att
få in nyanlända, att man ska hitta till utbildningssystemet och högre utbildning. Där har man en tjänst, bland annat om vi pratar om tjänster, för det här handlar ju om hur vi samordnar frågan då kring flyktingar. Så är det så att det finns en tjänst på 80% på universitetet för att få in praktikanter till universitetet. Och det finns en 50-procentig tjänst för att komma igång med det här med validering. Och 50% för kompletterande utbildning som Pernilla Hultberg då, som är vår samordnare för de frågorna, sitter på två, delar på de två tjänsterna då. Och så är det jag då som jobbar med att samordna flyktingfrågorna generellt då på Göteborgs universitet på 100%. Och ta nästa bild. Vad gör vi då rent konkret? Jag nämnde bland annat det här med praktikplatser. Göteborgs universitet erbjuder då 100 praktikplatser till akademiker med flyktingbakgrund. Och det är ett brett spektrum, kan man säga, av olika typer av praktikplatser. Det kan vara administratörer, det kan vara forskningsassistenter, och det finns en jättestor bredd inom de olika fälten, områdena också. Allt från naturvetenskap till samhällsvetenskap till kommunikation då. Och det här sker i samarbete med andra viktiga samhällsaktörer då, Arbetsförmedlingen, Folkuniversitetet och så vidare. Det finns ju självklart trögheter i detta, och för vi är i början av processen. Bland annat så är det bland annat vi behöver ha bättre samarbete med Arbetsförmedlingen för att få in rätt kompetenser, men det handlar också om att lärosätena har också en väg att vandra där man har kanske ganska snäva kriterier. Men det gäller att föra en dialog i de här frågorna så att vi hittar rätt. En annan viktig del är också att vi har informationsinsatser. Precis som Malmö högskola berättade tidigare, så är det här jätteviktigt. För vi kan göra alla möjliga insatser, men om inte nyanlända hör talas om dem så är det som att klappa med en hand. Och därför har vi då två gånger informationsinsatser per termin, men vi är också ute väldigt mycket över och generellt där det finns nyanlända och berättar om hur man tar sig in i högre utbildning och hur man kortar vägarna. Och det sker också i samband med att man har mer individuella samtal då, vilket är också jätteviktigt. Sen har vi, precis som väldigt många lärosäten då, kompletteringsutbildningar. Och det är allt från läkare, tandläkare som har funnits tidigare, och kompletteringsutbildningar då som är på gång för socionomer, farmaceuter, lärare och biomedicinska analytiker. Och vi har också snabbspår då med för lärarutbildningen, där det är precis som tidigare sagt på arabiska, speciellt i början då. Och mycket handlar om just hur är det att vara lärare, skillnader, likheter mellan den gamla lärarsituationen och den nya då i det nya landet. Vi har också det här med SAR, som ni säkert känner till flera, Scholars at Risk, som Göteborgs universitet var först med att ansluta sig till, och där det ingår 380 universitet i världen och det finns representerat i 38 länder. Och vi är också samordnare för den insatsen i Sverige då. Någonting annat som vi gör inte för personer som är här, utan också för att bidra till personer som är på flykt men inte har kunnat ta sig till Europa, är ett exempel då Jemaya, där vi återkopplar. Vi har ett pilot igång på institutionen för tillämpad IT, där man anordnar utbildningar med hjälp av akademiker, syriska akademiker, där man lär sig bland annat Java-programmering på 12 veckor. Och
där handlar det också om att sätta upp metoder. Vad kan funka i det här med blandat lärande, bland annat föreläsningar på plats, men också distansutbildningar. Det var en del av det vi hade från Göteborgs universitet. Men vad ligger då i pipeline och vad är utmaningarna? Och jag skulle vilja säga att jag har jobbat 2 månader nu här på som projektledare för detta. Men vad jag har snappat upp, och det här är ju också, jag har jobbat med integrationsfrågor länge sedan tidigare också, är ju att de flesta är det ju språket som är det stora hindret. Det här gäller alla. Alltså grundläggande behörighet i svenska och engelska. Och det behöver vi då adressera. Och det hörde vi också när vi hade senast en informationsträff igår för deltagare, för nyanlända, där de flesta poängterade just detta. Svenska och engelska är jätteviktigt. Men det finns också andra saker, och det är också det här med, just som jag nämnde tidigare, att folk ska veta vad finns det för insatser, hur kortar jag vägarna. Alltså vi måste jobba mycket mer med marknadsföring gentemot våra nyanlända. Och det gäller också framförallt också på hitta platser där man finns, alltså på nätet. Vi vet att många är väldigt IT-kunniga. Man använder sig av Facebook till exempel eller andra kanaler på nätet för att hålla kontakt med hemlandet, med släktingar och så vidare. Så det här är inte så svårt egentligen. Det är bara att vi behöver identifiera var man finns. Ja, jag stoppar där. Tack så mycket, Helena och Elisabeth. Jag har en liten kort fråga till dig, Elisabeth. Nu är ju den här tjänsten ganska ny, men du är ju bekant inom området som du nämnde själv. Men om du fick säga någonting då, så här, gör inte det här och gör det här. För de lärosätten som vill stärka det interna samverkansarbetet i flyktingfrågan. Jag tänker att vi måste anpassa oss till där personerna finns just nu. Alltså just det här att vi måste bli bättre på att nå ut på deltagarnas språk, eller ett språk man förstår väl, är en väldigt viktig del. Och sen är det också samordningen, tror jag, mellan våra olika myndigheter. Alla vill göra jättemycket just nu. Det är jättepositivt, men risken är att vi snubblar över våra egna fötter. Där är samordningen jätteviktig. Mm. Och vad ser du i det när man arbetar på mer strategisk nivå inom lärosätet, man sitter i en ledningsgruppstyrelse, vad är det där man behöver ta hänsyn till? Nej, men jag tror väldigt mycket på det med samordningen, både externt men också internt. För när vi började med detta så såg vi liksom att nu finns det på personalenheten, så jobbar man med arbetsförmedlingen, och så på utbildningsenheten jobbar man på arbetsförmedlingen och så vidare. Men vi behövde skapa en väg in och ha ett samordnat arbete internt. Så att vi har nu, Elisabeth leder, så att vi har en person från personalenheten, utbildningsenheten, forsknings- och innovationskontoret, International Center, kommunikationsenheten och så vidare, som för annan vecka ungefär, och så informerar vi varandra och ser till att vi inte upprepar dubbelarbetar eller går förbi varandra på ett eller annat sätt. Så att den interna samordningen ska man inte glömma, den är jätteviktig. Helena och Elisabeth, tack en gång med en varm applåd.